bro. Ja, ah, vi är inte långt ner vi kör i. Det är bra. Så djup går du inte. Nej, men på lutning och allt du får kika här. Det är sant det var. Nej, det tror jag. Gör han bestämt sig för att inte sa på honom då. Håll, drick kul kaffe. Ja, visst. Ja. Kameransvarig. Vad skulle det till? Det tar vi fram. Det är bra att ha en bock. Nej, han står nog på andra sidan då kanske. Ja, men då står han ju på den och den. Nu står han ju på den och sista hållen. Knockar det i Philip så nu. Nu tippar han ner. Va? Ja, nu lyfter han lite där. Ja, det lyfter alltihop. Mm. Ja, det är med. Vill du läsa stå där eller? Han kommer en meter. Va? Han flyter nu eller? Han står på bägge gula hjulena. Stå här lite Mikael. Mm. Nu är han jävligt nere med det typen. Vi får se om han inte tog Martin så är det bra. Var klar. Han lägger ner där. Det är det.
fortfarande. Du drar i akten lite grann däråt. Släpp för. Säsongen nu den här. Jaha.